nu står vi vid skylten välkommen till Pälsstaden. Där har visserligen kommit en komplettering, kör försiktigt saltfria gator. Men man frågar sig om inte den här skylten är passé. Pälsriket det kom en gång på 70-talet och kulminerade på 80-talet. Det är ju en skugga, för att säga en liten rest av vad som en gång var. Ingen stor fabrik finns kvar. Några små så kallade källarmästare gör sitt bästa för att göra om och lite pälsa, lite jackor. Vi ska besöka ett skinnbrederi idag. Två herrar som har hittat en nisch för att överleva i det här kärva klimatet. Men som sagt, det borde kanske stå musiksalen, möbelstaden eller kaféernas stad. Men Pälsstaden, då får man nog leta. Vi kan åka till Pälsbrun och köpa en päls som inte är tillverkad i Tranås. Men nej, Pälsstaden, icke. Skinnhanteringen har gamla anor i Tranås. Redan på 1850-talet och 1870-talet så växte ju garverierna upp kring Svartons strand. Och mycket har denna Svartå fått mottaga ifrån rester och avfall ifrån garverierna. Men pälshårshantering, alltså skinnberedningen, den har lite yngre datum. Det var ju Fritz Lundberg 1907 som var pionjären. Och startade ett litet garveri på skinnberedri på norr. I änden av Storgatan, och så småningom byggde han ju ett hus nere vid det som så småningom skulle bli nämnd huset. Det bröt sig ut folk ur detta brederiet och startade 1915 en Ljungqvist-brederi. Återigen fick Svartån en dusör av diverse kemikalier som åtgår naturligtvis för att bereda skinn. Och så småningom kom ju 1917 den legendariske skinn-David, alias David Johansson, in i bilden och hade som mest, när man hade köpt in Holms skinnbrederi, 350 anställda. Idag har jag fångat en björn under armen. Och det är också lite märkligt, för vi har hittat två herrar som har hittat en nisch allt under pälsrikets fall. De upptäckte att om de startar någonting eget under små omständigheter och få anställda, så skulle de kunna försöka överleva. Medan det gamla stora skinnbrederiet har raserats, och idag är det ett 20-tal anställda som första hand sysslar med får, så har Solberg och Dittmer som sagt var hittat en liten nisch och lyckats överleva även i dagens hårda klimat. Lars-Erik Dittmer, du är en av delägarna i det här lilla Solberg heter jag. Solberg, förlåt mig. Lars-Erik Solberg, du är en av deltagarna i det här lilla skinnbrederiet nere på Slakthusmalen, som vi Tranåsbo säger. Ja. Men du är inte genuin Tranåsbo? Nej. Jag kommer från Värmland, ifrån Arvika. Ja. Började jag inom skinnbranschen där på Arvika skinnbrederi. Arvika är ju gamla anor vad gäller skinnbrederi. Ja. Var det där skinnbille fanns? Nej, det var Bröderna Borg var det. Bröderna Borg? Ja, det var det. Var har du skinnbille då? Det är Falköping.
Ja, just det. Sådär. Men du har gått den långa vägen. Du har varit Österrike, du har varit i Finland. Ja. Bara, inte så bara för aldrig, men det är skinnberederi du är speciellt. Ja, det är det. Ja, skinnberedning och färgning. Jag började ju som färgare, gjorde jag. Jaha. Började med färgning. Men sen gick jag över då till beredningsjobbet. Och var nere i Österrike och startade upp en fabrik där. Sen var jag i Tyskland i rätt många omgångar. Jaha. Tillsammans ett par år, tänker jag. Och studerade färgning och beredning där. Återkom till Tranåsskinnbrederi sen. Stämmer precis, ja. Började på, det var ju Holmsbrederi först då. Jaha. Så brann ju det ner. 79, ja. Ja. Morgon, ja. Så flyttade jag över till Tranåsskinnbrederi. Då var Tranåsskinnbrederi 350 anställda. Det stämmer alldeles riktigt. Ja. Men när beslöt du dig att bryta dig ur och ta ett hjälpsteg ut tillsammans med din kompanjon Biltmer? Det var 1985 började vi på och diskutera detta. Så då var redan pälsrikets fall ett faktum? Ja, faktiskt var det på väg och decimeras riktigt. Men det var ett hjälpsteg? Ja, det var ett hjälpsteg. Vi ångrar bara att vi inte gjorde det tidigare. Ja. Hur hittar man en nisch i en krympande bransch? Jag ser björnar, jag ser zebror, jag ser mink, jag ser mård. Här, är det något du är alldeles specialist på eller kan det komma skinn från hela Sverige hit? Nej, det kommer nog från hela Sverige. Vi får även från Finland och Norge får vi också skinn. Mink framförallt har vi berett och rätt. Klarar du allt? Ja. Man har ju hört talas om att det är mängder av kar och stora baljor och bassänger och blötläggning och en väldigt enorm process. Men det har ni lyckats tränga in i en liten lokal här på slaktaren. Ja, nu var det ju så olyckligt så det brann ju här för oss, de här förråderna som vi hade här ute. Så vi har fått flytta in allt och sen har ju det hela här gått i konkurs nu. Jaha. Så att det står ju precis still, det byggs ju inte upp något mer. Då vi väntar ju på att vi ska kunna få vårt förråd som vi hade där ute. Tidigare då. Ni äger inte den här lokalen? Nej, det gör vi inte. Vi hyr ändå. Ja, just det. Men man förvånas över att det relativt få kar och maskiner och så vidare kan klara en sak som skinnberedet hade stora, jättestora salar och klara. Men det går. Ja, vi har ju några rum till här som ligger i angränsande här där vi har våra torkar och lejdringar. Och så har vi ett förråd längst ner och ett så kallat färdigrum då. Som är det något ni alldeles tycker ni har hittat bra specialister på? Jag vet inte. Eller finns en norm, det ska hålla den standard, det ska hålla den mjukhet när körsnären har. Ja, precis så. Det finns ingen att ge på. Utan nej, det är alldeles riktigt. Det är ju det viktigaste att körsnären tycker att det är angenämt att jobba med. Men det är inte många körsnärer som tar hand om det? Nej, tyvärr. Det blir bara mindre och mindre. Ja. Det här pälsriket, det är några år sedan utdött. Ja. Det är inte många böntmakare, de är gamla och gråhåriga som är kvar. Ja, det är och riktigt. Och böntmakare i Körsnärskolan är nedlagd. Ja. Men du hittar några köpare från andra håll också? Ja, det gör vi. Var finns pälsen koncentrerad idag? Det lilla som finns här i Sverige. Ja. Vi är ju faktiskt inte med den, det är vi och Tranås skinnberedning då. Ja, men köpare, vad finns det nationsnörer på andra platser? Ja, det finns ju lite överallt. Vi har ju några stora som vi har som levererar i Stockholm. Ja, sen är det lite överallt. Malmö. Några storverkstad finns inte det? Nej, det gör det inte. Det gör det inte. Inga större. Tack för idag. Ja, jag står vid ett moment i den viktiga skinnberedningshanteringen. Vad heter du? Jag heter Kenneth Källström. Kenneth Källström. Och du är anställd här nere? Ja. Och du sysslar med blöta, sågspånsbemängda skinn. Vad är det för skinn till att börja med? Det här är ju mink. Och sen är det inte sågspån, utan det här vita du ser här, det är ju ett majsmjöl helt enkelt. Ja, så det är pålagt? Ja. Det är ju in. Och du gör en viktig funktion för att tunnskär eller skenskär? Ja, det är ju för att skinnet ska bli mjukt och smidigt så får den rätta. Ja, känslan så att körsnären ska vara nöjd när han ska sy pälsen. Den minsta lilla felskär som gör att du får för tunt läder och det är meningen, då blir det inget. Nybörjaren kan till och med råka och skära rätt igenom skinnet. Ja. Förr i tiden när jag lärde mig det här, för 25-30 år tillbaka i tiden, då räknade de med att det var en lärlingstid på 3 år ungefär. Jaha.
Det förstår jag, för det ser svårt ut, för att få det bara rör sig om några hundradels millimeter eller tiondels millimeter som ska bort. Men kommer inte han bort så blir det stelt och oanfälligt. Fingrarna kommer aldrig vägen, eller? Det händer, men rätt sällsynt faktiskt. Numera, det var värre när jag jobbade på det andra bredrit, och var det ackordset så... Jaha, det är något som kommer till. Ja, här jobbar vi på ett lite annorlunda sätt. Men du håller en hög takt i alla fall, så att du... Det är ett parti som du måste gå igenom, det går inte att sitta och såsa med dem. Nej, det måste ju flyta. Vad händer med det skinnet efter det där? Efter det här så går det här skinnet till en, som vi kallar för fuktlädring. Sen sträcks det då ut så det blir, ja, får sin rätta längd. Jaha, spikas upp eller? Nej, nej. Det sträcks på en maskin. Jag ser en maskin. Och sen hängs det då i torkknutet. Ja, just det. Det torkas fast där i det läget. Men då har det gått många moment innan du kom. Ja. Det är bland de sista momenten här då. Det här är ju, ja, i slutändan i varje fall. Det här är inte bänkarbete, nej. Nej. Det här är ju... vad är bänkarbete då? Bänkarbete, det är ju, då sitter du på ett annat redskap som du kanske kan titta på senare här, ja, borta. Och det är ju en gammal, ja, kan man kan säga att det är en föregångare till det här nästan. Det är ju bland de äldsta redskapen inom... Hantverksmässigt, du har fått tagit maskinen till hjälp nu, ställt jag. Ja. Är det samma system? Nej, som... nej, oh, nej. Det här är ju helt annorlunda. Men vissa jobb gjordes, som görs här, gjordes ju på den. Långt tillbaka i tiden, om man säger. Jaha. En beredningens begynnelse. Ja, tack så du har. Nu ska vi ta hand om... Ja, nu har jag träffat Kenneth Dittmer i ett moment i det här skinnhanteringen. Du är ett Tranåsbo. Ja, men jag är född här. På gamla folktandvården, som det hette förr. Ja, just det. På Västra Järnvägsgatan. Jajamän. Dittmer, ditt namn förknippar många Tranåsbo med gummiverkstad där nere, din far och dina bröder. Ja. Men det har du aldrig varit. Nej, det har jag inte. Kom in på skinnhanteringen, skinnberedning, för länge sedan då? Ja, det var 1960 på våren. Ja, så började jag. Hos David? Ja. Och av en tillfällighet så hamnade jag där, och sen kom jag aldrig därifrån. Du och Solberg, har ju varit polare sedan länge, eller? Ja, det var sedan han jobbade på Holm, sitter där ju då, Lundberg, så var det ju innan, sen var det Holm, så han började där och då blev vi bekanta. Tog han med dig eller tog du med honom? Eller tog ni varandra i hand som kompisar? Ja, vi såg ju lite vad som ändå skedde på, ja, fabriken, så jag tänkte det är ju lika bra att smida med en kärn till varmt. Ja. Det är inget... Ja, det är inget rent hantverk, det ser blött och du får inte vara känslig för syror och bar, du får inte ha allergi, eksem och så vidare utav, för du har inte ens skyddshandskar på dig. Nej, då får den bara eksem. Ja, det är bra, alltså du får en eksem. ni får, du står och bereder ett vildsvinsskinn här. Jag ser inte hur det ska se ut, men det är inget särskilt mjukt och gott skinn där. Nej, det är ju bara souvenirskinn. Aha. Vi får ju mycket nu från jägare. Det kommer ju från Estland och Lettland och Polen och mycket är från Sverige. Aha. Och sen... då kommer skinnet som vad jag kallar en lutfisk. Det kanske är någon har spikat upp där på laggostören. Men stelt och otäckt är det. Vad händer först med ett sånt här skinn? Låt oss säga att det är skinn. Ett vildsvin, det får vi, det är ju alltid saltare. Asså? Så det är ju inte så stela då. Har vem har saltat det? Det gör ju jägaren då när vi får det. Ja. Och sen får man då skrapa av allt fettet med en sån här bågkniv. Jag tittade på mig nyss. Det var en tunnskärning. Du får inte vara tyngre på handen. Du måste vara lika lätt på handen som han. Ja, det beror ju på skinnet. Om det är en centimeter tjockt eller om det är 10. Ja, men det sitter i handen, det sitter i verktyget. Ja, det gör det. Det är ett lilla misstag, så kan det förstöra ett skinn. Ja, det går ju ihåg med detsamma. Vad gör man sen? Nu kan man ju inte lära oinitierad. Jag har stått i en buntmakarbänk i 40 år, men jag vet inget om det här ändå. Vad händer sen med skinnet när ni får in en sån här stelpinne? Ja, först får man ju veka upp det och i vatten och tvättmedel. Ja. Och sen fläskas det ju.
Och sen tvättas det ytterligare och sen går det ju då i olika gallbad. Jaha. Och sen så får man ju torkas, tillsätta fett och torkas. Ja. Sen fuktas det och sträcks. Hur lång tid tar en sån process ifrån att du får in? Ja, om man tar mink till exempel, ja, ja. Och det ska gå, allt fungerar och det torkar som det ska i torker och man kan jobba med dem en dag. Ja. Då är det allra snabbaste 11 dagar. 11 dagar, ja. Men då måste du jobba med det varenda dag. Ja. Ja. Och det är 49 olika moment. Oj. Vi körsnäre, vi fick ju påskrivet för många år sedan att vi utrotade vilda djur och de här, framförallt de här fläckiga djuren. Sen var det en globetrotter som lärde mig inom pälsbranschen att de stora bovarna, det är djurjägarna utav fläckiga skinn. För när de bär sina skinn, de skjuter 10 tigrar, 10 leoparder. Sen har de inte fläskat dem ordentligt utan det är hettan. Och gör att det blir en barfläcka på andra sidan. Ja. Så tar 10 skinn så kommer fram till pälsarna, kanske bara 3 användbara. Mm. Då har de skjutit 7 i onödan. Mm. Det stämmer. Och det är för att det skrapas det för dåligt så att det tar för lång tid att torka. Det hinner att suna innan det är tatt. Då blir det barfläcka. Och sen så länge skinnet är tatt och sitter ju håret kvar. Ja, ja. Så fort vi lägger till blöt så lossnar det. Då blir det blus som vi säger, ja. Barfläckar. Ja visst. Och ett ocelotskinn eller ett... Ja det är så med alla det. Det kan bli hemskt mycket... Det är helt oanvändbart, ja. Ja, och det är så med... Men det är helt fint hantverk du sysslar med nu då. Ja det är det. Jag såg ni hade hela björna här. Ligger det björnskinn bakom dig? Jaha. Det är samma process. Ja det är det. Det här... har du inte kunnat ersätta med någon maskinellt. Nej, det är helt... Vem skjuter så här mycket björn, är det svenska tror du? Ja. Det är det. Och sen så sen är det ju från djurparker. Aha. Också. Det här är ju som ser där runt här. Den ska ju helt monteras nu då. Aha. Det här skinnet. Då får det vara säkert nog. Ja, då får den ju absolut inte förstöra här runt ögon och nos här. För att det syns ju direkt det här då. Det är viktigast är att på långhåriga partier syns det. Det är en ganska dyr process. Det får beställaren betala ganska mycket för att få ett rundmonterat skinn. Ja, det är förskräckligt mycket mer arbete. Ja, det är det. En fäll framför brasan. Ja, det är det. Och sen har vi ju även som här såna här älghuvud som... Och, ja, och gör man någonting med älgar numera? Ja, men... Är det också sånt där som man lägger framför spikar på huvudet? Ja, och sen gör vi läder. Det här är ju ett sånt här huvud som ska... monteras då. Men det måste man veta med detsamma. Detta huvud är så pass i det skicket och detta ska monteras. Mm. Ja, sen flåstar ju då på ett särskilt vis. Aha, så att man får in horn och sånt här. Och sen kan den då bygga upp örat måste ju vara helt. Så det går att bygga upp inuti igen, ja, med plast. Och du sa att ni har spelat lite på det här jägarmentaliteten. Att ni har hittat något att någon vill göra någonting. Allt går inte till eleganta dampälsar precis, utan karlarna är rätt så fåfänga med. Ja, man måste ju skryta lite för grannen sådär. Ja, just det. Tack så då. Tack så då. Ja, jag har hittat en dam här nere i skinnbryderiet. Det är ingen ovanligt i och för sig, för från skinnbryderiet är många damer. Vad heter du? Elvy Solberg. Du lär vara inblandad personligen i det här bryderiet då, förstår jag. Ja, det är min... äkta hälst som delägare. Jag förstår det. Sen har du fått överge köket ett tag för ja. Att göra lite nytta. Ja. Du håller någonting i handen som är mink. Ja. Vad gör du här med minken? Ja, jag vänder den nu. Och sen ska den gå till avfettning. Den är ganska mjuk och redan. Ja. Så att det är ett av de senare momenten då. Ja, det blir det. Avfettning. Men, ja, det gör det i Frinnaryd. På tvätten, ja. Är det något som inte ni kan göra här? Nej, det är ju reningsverk och sånt som... Men man tycker då skulle lädret ta ut, men det är det inte då, det är håret ut då. Ja, just det. Det ska avfettas på håret. Är det klart för körsnären sen då? Nej, det ska lädras sen. Ja, det är liksom i spån. Ja. Och sen ska den vändas och skakas då så allt spån kommer ur och sen så... Ska vi bygla, där bygglar vi den där på den där maskinen där och sen så är det färdigt. Ja, just det. Sen är det färdigt då till leverans. Det är vanligt att det blir dyrt så småningom. Nej, det är många moment. En mink vänds ju 6 gånger.
gör det. Så att det är lite arbete. Ja, det tror jag det. Ja. Men mycket hantverk. Ja, det är det ju. Nej, det finns ju maskiner till vändning. Gör det ju, men att det har vi inte här. Hej. Nej. Men å andra sidan så har ni inte så stor maskinpark och investerar. Nej. Utan ni försöker det. Att hitta den här lilla nischen som ja. Finns. Det är skönt för folk som har ja. Lyckats. Ja då. Nu ska jag ta mitt zebraskin och ge mig iväg här. Det är inlämnat arbetet av en tysk, tycker han sa. Han ska ha det på golvet, en jägare, ja. Men zebra finns ju även i våra djurpark, så det kan ja. Inte ge så långt ifrån. Men det är väldigt svårt från Afrika. Tack ska du ha! Jag har inte gått emot på den på metallen där, för det bygger som ett eget land. Skrapar som det gör. Ja, Dittmer han slog sig ner vid en bänk. Vi pratade om det bänkarbetet förut. Men jag har sett bilder på Tranes skinnbrederi och andra brederier. Hur de satt i långa, långa rader, grabbarna, de gamla Tranesborna som en del har gått för tiden nu. Du sa att när ni började på Mojet så var ni... Ja, jag började var vi 27 stycken som satt med det här jobbet på heltid. Ja. Vad skiljer... Vad skiljer sig detta från när man skär skimmer maskinellt? Är det här grund? Är det, det sträcker du ut eller skär du bort? Ja, det är både och. Både och? När jag började då var ju inte det här med maskinell fläskning så vanligt. Uh-huh. Utan då fläskade det ju då. Men tog det är inte särskilt skarp eller? Ja, man har en skarp på slöare här och skarpare nedvid. Men då fläskades som persian och kaniner och bisam och sånt. Det fläskades på bänk. Aha. Helt och hållet. Aha. Sen började vi då med maskinell fläskning då. Som ju är lättare. Och då kom det här in som, mer som sträckning. Alla kanter och vet. Ja, när skinnet drar ihop sig då i olika arbetsmoment så måste den sträcka ut för att få ett mjukt i färdigt sen. Då, att sitta 8 timmar på det viset, det är jobbigt. Ja, det kan det vara. Sen beror det på vad man har för skinn, om det är små eller stora. Ja, men jag menar just att det är en viss ansträngning för axlar och armar. Och ja, det är det. Det var ingen som frågade efter om vi fick några yrkesskador på gamla skinn. Det var inte uppfunnet på den tiden. Det är något nyare påfund, för nu kan du ju få det på 14 år. Ja. Det har väl gått lite inflation i det. Ja, det här är en bänk och det är väl ett av de äldsta skinnbrederisverktyg, va? Ja, det är det. Ja. Det finns ju, jag har ju hittat bilder i pyramider när den är i Egypten på sådana här redskap. Har det gjort. Så det är ju gammalt. Men fortfarande så är det effektivaste, för att skinnet är, alla skinn är olika och skinn är olika på olika ställen på kroppen. Följa med skinnet ja. Hur det ser ut. Ja. Kör man då i en maskin, han tar ju lika överallt. Ja, just det. Vad är det för det här är ett lodjur. Ett lodjur. Ser inte så intressant ut nu, men det kanske blir snyggare. Det ska det säkert. Ja. Bli. Ja, tack så då. Här har jag kommit in i en maskinell avdelning av Solberg och Wittnes skinnbrederi. Det är väl lejdertrummor du kallar det här? Ja, just det. Och det är ju för rengöring och ta skinn och polering, och sen är det ju den mekaniska bearbetningen som blir här som gör att skinnet blir mjukt. Ja. När den går så här sakta så faller skinnet ner, för varje varv så ramlar den ner i trumman. Så det får aldrig följa med runt. Nej. För att då blir det aldrig mjukt. Utan det är det här... Det får hamna i centrum för gång. Ja. Nej, jag får inte göra det. Du har en annan form där det är spån också. Vad är det för spån? Det är bokspån. Som vi får importera från Tyskland. Det går inte med någon annan spån, eller? Björk går också, men det är svårt att få tag i. Det var värre att få tag i bokspån. Det var det säkert. Ja. Han går med björk också, men det är så noga med att det får inte vara några stickor i. För då fastnar det och blir kladdad i håret. Och då
Sen är det ju extra jobb att få väg där då. De här tunnorna går hela dagen? Ja, det går nästan hela veckan igenom. Ja. För att vi har ju så lite så vi måste vara effektivare istället. Det får inte stå något tomt. Men vi tycker det att det stora och lokaler och stora ytor, det är inget som man kan leva på. Det är bättre att vara effektiv. Vad har ni för tag på de här maskinerna? Vill att ni bygga dem själva eller? Ja, det är som vi har köpt upp från sådana här som har slutat upp. Jag tror att det är fram från Arvika, så den är precis inte ny. Det är inte finnas precis på Ikea att köpa sådana här grejer. Ja, här får man nog göra själv. Ja. Tack så mycket. Jag har ett gammalt hotell med min passare, då var han hade gummiverkan och åkte kring och köpte allt det här. Vad skrev jag?